Det var 5 år sedan Julia Olofsson, som är uppväxt i Karlstad, ställde ut på galleri Mats Bergman sist. Nu är hon tillbaka med sina karaktäristiska målningar i olja och teckning på träytor. Utställningen som hon har döpt till Territorium pågår den 18 februari till den 5 mars på galleri Mats Bergman i Karlstad. Det är 5 år sedan det var här sist. Ja, tydligen. Tiden bara springer iväg. Men ja, 5 år sedan var det nu. Så jättekul att få vara här igen. Och du är fortsatt målar på träbitar. Ja, det kan man ju säga. Ja, det är väl lite mitt signum så. Jobba på naturmaterial och röra mig på trä just. Och inte hålla på med papper så, utan ja. Det är det materialet som har fastnat liksom, som är, ja, man kan säga att det är mitt uttryck nu, så det är svårt att frångå. Mm. Och du har döpt den här utställningen och den har ett speciellt tema. Ja, precis. Den heter Territorium. Jag har döpt den till. Och det var så att när jag satt och arbetade med den här utställningen så var jag väldigt sökande först att vad det här ska handla om. Men ju fler verk som kom till, desto tydligare blev det när jag tittade på verken tillsammans, när de samverkade i ateljén så där, att vad de vill berätta så där, att det genomgående är liksom just det här med vad är ens territorium? Vem är det som äger platsen? Vem äger liksom gränsen? Var sätter man gränsen och hur försvarar man det kapitalet man har? Och det kan ju både vara liksom ett mentalt kapital eller ett fysiskt, men det kan också vara geografiskt. Så därför blev det väldigt tydligt att det är ju det här som bilderna handlar om. Och det kan man ju verkligen läsa in på många plan, med just det där att försvara sin plats på något sätt. Och vad har man för resurser att göra det? Det ser man ju också på de här bilderna i utställningen, att individerna som är på bilderna kan vara lite utsatta och sådär. Och man kan ha funderingar kring hur de tar sig an sina begränsningar eller sådär. Mm. Ofta tät skog också i bilderna. Ja, det är ju det. Det är liksom som någon slags aura runt hela bilderna. Att det är de scenerna som man rör sig. Men det är också väldigt tillåtande just med skogen. För det finns ingen tydlig struktur, utan det är liksom som ett pågående, en förändring som pågår hela tiden i skogen. Men också är den är ju statisk på det sättet att det finns en struktur som den växer på. Liksom. Att det finns, men det är liksom en bakgrund som jag tycker känner mig väldigt inspirerad av och väldigt trygg med. Det är ju den där Värmlandsskogen som hänger med fortfarande och kommer aldrig försvinna, tror jag. Liksom. Det är det här värmländska arvet man har som finns med. Och det är olja det mesta? Ja, det är nog kanske, nu är det nog hälften hälften. Jag är ju tecknare i grunden, men det är ju mycket teckning. Men jag brukar ju försöka jobba med både och. Nu så har jag många verk som det är liksom halva bilden är tecknad och halva är i olja. Eller delar av den i alla fall. För att också att olja står ju ut på ett helt annat sätt. Det blir ju en tredimensionell effekt. Så vill man ha någonting som är skarpt och nära betraktaren så lägger jag till olja. Och vill jag ha något som lägger sig i bakgrunden så jobbar jag med blyerts istället. Så man kan använda materialen så. Så det är lite blandat. Men vissa är faktiskt renodlade oljemålningar nu som är med. Så det är lite spännande. Det har tagit lite tid att göra de här. Du sa att du var färdig med den sista igår. Ja, det var nästan så. Alltså det är några som är så super, super nygjorda som man knappt har hunnit torka. Mm. Så det tar tid och det är ju ett arbete där att liksom själva motiven ska man ju hitta och som ska kännas viktiga att göra och inte bara att utan liksom bearbetningen för att hitta rätt komponenter för en bild kan ju ta oerhört lång tid. Men sen också just att mina verk är ju väldigt tidskrävande med den tekniken. Med den här, väldigt noggranna teckningen, och det blir ju än värre om man då ska göra det i olja, för då är det ju lager på lager. Och man kan nästan, det är nästan dumt att jobba med olja, för man blir ju aldrig nöjd så här, så jag rätta till lite. Så, men, det har tagit tid, men jätteroligt att hunnit få med de här som jag faktiskt har blivit klar med, så att man får visa upp dem. Precis, nu ska det bli roligt att få visa upp dem nu här på Vernissage imorgon.
utan restriktioner också. Ja, det är ju verkligen ett plus. Och äntligen få bara välkomna alla som, ja, som är här i stan liksom, och alla får komma och alla får vara här samtidigt också. Det är ju jätteroligt. Det är verkligen bra timing för mig. Och alla andra som får komma och titta såklart. Vad brukar du få för omdömen om folk? Ja, men mestadels så är det väl, det är ju positivt och väldigt fascinerade av hur, ofta får jag höra, hur kan du komma på de här bilderna? Liksom, hur kommer du på motiven? Det är väl en fråga som dyker upp ofta, men också det att det är väldigt, ja, positiva reaktioner på hur det är gjort och sådär. Men en del kan ju också tycka att det finns något lite otäckt i bilderna, men jag håller inte riktigt med. Jag är väl lite luttrad då, jag har rötter i och tittat på mycket film och musik och liksom rört mig kanske lite sånt som inom kultur då, som kan vara lite obekvämt, men så jag tycker ju mina bilder själv tycker de är väldigt så lugna. Men ja. Är de dova färgerna och skogen kanske? Ja, nu faktiskt, nu när jag tittar på dem så har de blivit mörkare. Jag tror förra gången jag ställde ut så var det mer luftigt, det var mer teckning, alltså det var mer blyerts. Nu är det mer tungt, för oljan är ju en tyngre liksom, teknik så. Så att de, det har blivit lite, nu är de lite tyngre så, det är lite mer kraft i dem. Så.